Så Peter, vad har vi för makrohändelser den här veckan? Jag vet att det kommer lite tunga tyska industrisiffror bland annat. Ja, det är väl mest på industrisidan det kommer siffror. Sen så har vi Riksbanken mot slutet av veckan. Men det finns en liten siffra som ingen bryr sig om, men som jag är ganska intresserad av. Och det är Norges konsumentprisindex. Varför? Norrmännen har ganska hög inflation. De ligger och pendlar mellan 3-4%. De har en ganska svag ekonomi. Och inflationen har tagit fart när ekonomin har blivit svag. Och man kan undra om på något sätt den extremt starka svenska ekonomin maskerar då ett liknande förlopp i det vi skulle så att säga, få en svagare utveckling. Så norsk KPI tycker jag faktiskt det är lite roligare än vad man kunde tro. Eller intressantare ska jag väl säga. Roligt är valutan där. Jag skrev ju om det för 2 veckor sedan och det är ju delvis ett derivat på valutan. Ja. Att den har tappat så mycket, att de har fått importerad inflation där. Men annars, industristatistik kommer en hel del och sen så är det Riksbankens slut av veckan. Sen finns det ju några rapporter kvar och rapportperioden har ju varit relativt stark så här lång, men vinstuppgång på ungefär kring 6% och även intäktsuppgångar. Så att ur det perspektivet så kan det komma en del rapporter, men jag skulle säga lite ur börsens totalsynvinkel så är rapportperioden avgjord. Vad det gäller värde så har de allra flesta stora bolagen som kan inverka på index egentligen lämnat rapport. Det är lite Handelsbanken kvar, ABB och så vidare. Men den här vinstökningen som vi har nu, den är hyggligt solid även om den inte är stormande. Och den backas upp av en intäktsökning som dock till viss del är lite valutadriven. Alltså, faktiskt.